Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Jody and Rebecca. Woman, get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy. Get drunk up, percolate anything you want. Call it oscillate if I don't take pity. More to see you get life on the rhythm of my ride. And my lyrics up about electricity. Girl, nobody can do you nothing cause you don't know your destiny. Yo, sexy ladies want war with us. Inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us. To get next with us, them can't vex with us. From the day my bond, I ignite my flame. Girl, I call my name and it is my fame. It's a good girl, turn me on till I early morn. Let's get it on, let's get it on till I early morn. Girl, it's all good, just turn me on. Girl, don't sweat it, don't get agitated. Girl, go and rotate, cause anything you want, you know you must get it. Coming in my mention, don't ease the tension. Girl, run the program, just go and fit it. Yo, have a good time, girl, free up on your mind. Cause nobody can this, your man won't let it. Cause you are the number one, girl, wave your hand, make them see the wedding band. Yo, sexy ladies want power with us. Inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us. To get next to us, them not vex with us. From the day my bond, I ignite my flame. Girl, I call my name and it is my fame. It's a good girl, turn me on till the early morn. Let's get it on, let's get it on till the early morn. Girl, it's all good, just turn me on. Come on, get busy, just shake that booty non-stop when the beat drop. Hej och välkommen till en ny serie här på min kanal. Jag tänkte köra en helt vanlig bana som en helt vanlig bana. Jag vill ha lite sagt att jag har varit på jättelänge. Jag har haft tid nu ska jag försöka med ett dagligt schema. Jag vill lägga upp videos minst en gång varje vecka. Minst en SD varje vecka och även på helt vanligt video. Minst två videos per vecka. Om inte mer. Jag försöker göra det. Försöka videos per vecka. Försöka filma. Och handvideos. Och jag köper nya lampor. Texture pack. Nu ska jag komma hända ut att det har inte hänt någonting sen. Ja, och jag liksom ska försöka. Det är mitt schema. Om sommarlovet kanske kan göra dagliga videos. Inte säker. Inte alls, nog säkert alls, men antagligen dagliga videos. Jag lyckas göra 2 videos varje vecka, så kanske kan du lägga upp ett schema för jag gör 2 videos och sen 2 randvideos. Så det kanske jag kan göra för jag klarar bara schemat. Först ska jag börja klara bara. Och jag kommer tvungen att prata om det ganska sent. Jag vill bara få en upplagt nu. Lägga upp en setup-video. Jag är inte hemma. Jag lägger upp en setup-video från visa våra familjer och sånt. Så den kommer bli ganska nice. Eller rätt nice. Får den bli.
Och om det inte blir det, skriv gärna i kommentarerna att gilla den här videon ifall jag vill ha mer om den här serien. Eller om jag kommer göra mer om ni inte gillar den än. Gärna like. Jag tycker videon är bra. Så ska jag nog försöka göra det, fixa eller kanske göra dagar videos sen. Like. Så ja. Jag mina och inte bonus inte de bonus jag tror det är också lite PP om jag inte är duktig på PP tycker jag själv inte vad ni tycker. Så ja. Och varför jag köper en större variant så gör SD nu är det alltså vårt nätverk krånglar nu när jag skulle lägga på video. Och så går det här verkar som att jag vill lägga på videon. Gud, det får kanske videon kan bli försenad också. Jag vet inte att det är rakt på stjärnan. Kanske kring tal. Och det. Så om jag tycker inte så gärna like på det. Och den här videon kommer inte vara så lång. För det är bara tills bara har något upplagt idag. Och någonting att lägga upp det. Det spelar ingen videos alls. Så jag kommer att få 2 videos upplagda idag. Så jag klarar mitt schema idag. Så det är rätt nice. Så vi ska på och vi kan väl säga det är då en snart tror jag. Jag vill bara vara inspelad. Jag hoppas det blir rätt bra. Och om jag har något med mina tangenter så kommer jag lite ännu mer sen. Jag ska få mitt racer, lärskidor, utomhus och musik. Tummen ner. Så lite tid på det dock ingenting. Jag ska få ett gaming. Så jag säger nog hej då, så ses vi i nästa avsnitt. Tjing tjing, hej!